Jonas Johansson. Hallå, hallå. Lagkapten, årets GIFA 2013. Bästa poängplockare i Guldfemman. Ja. Hur ska du upprepa detta 2014? Nej, spela lätt. Inga misstag och ta alla straffar, så det är inga problem. Ja, men det är bra. Har du en god känsla? Ja, det känns jävligt bra. Känner mig lätt. Trots några extra kilo, men det är, jag har någon vecka på mig, så det är lugnt. Ja, men det är bra. Jag önskar stort lycka till. Ja, tackar för det. Tack.